Att hålla ihop, det är någonting för Bing. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Sola idag. Hej på dig, Sola! Kom hit, Bing. Jag tog med de här. Oj, vad är det för något? Det är en bunt häftigt hjärta. Oj. Och det är din favoritfärg. Tack, jag fick orange häftisar. Det var snällt av dig, Sola. Och mina är en annan fin färg. Titta, rosa. Oh. Tack så jättemycket. Man märker sina favoritsaker med dem. Oj, då ska jag märka Skutte. Han är min favoritsak. Jag ska sätta en på... här. Nej, vänta. Här. För det här är mitt favoritställe att sitta på. Min favoritbok. Och mitt favoritställe att sitta på. Min favoritmatta. Min favoritvägg. Min favoritgardin. Min favorithylla. Och min andra favoritvägg. Min favoritsaga. Min favoritlampa. Kom, Bing, nu tar vi köket. Åh, jag vill sätta den på Mimmi. Mimmi är min favoritmixer. Ja, hon är min favoritmixer också. Men jag har redan märkt henne. Mimmi är bådas favorit. Visst är hon det, Flopp? Jag tror Mimmi är en favorit ni kan dela. Vi har samma favorit, Mimmi Sola. Oj, min favoritmagnet. Min favoritplats att sitta på i köket. Åh, pingvinkoppen är min favorit. Min favoritmat. Jo, tomater. Nej, du kan väl inte gilla tomater? Tomater är ju mosiga och mjuka. Mums, mums. Tomater är min favoritmat. De är saftiga och goda. Sola gillar tomater. Ja, Sola tycker om tomater. Det är hennes favoritmat. Ni behöver inte gilla samma saker. Vilken är din favoritmat, Bing? Gladiost. Nej, vänta. Äpplen. Där har vi en, två... Bananer! En, fyra, fem, sex, sju, åtta... Morötter! Det är min favoritmat! Favoritsaker, det är någonting för Bing. Och särskilt Skutte. Jag vill ha morötter till lunch. Flopp! Ja? Kan vi äta morötter till lunch idag? Självklart. Aj då, inga morötter. Men jag älskar ju morötter och frallor, Flopp. Ingen fara, Bing, det är lätt ordnat. Jag kan gå till Ellas affär och köpa. Gå till Ellas affär. Hej, jag vill ha morötter till lunch. Så Flopp gick ut för att köpa. Och jag stannar här och lekte med Sola. Jag stannar här med Sola, Flopp. Ja, vad kul! Så leker vi! Nu leker vi! Amma stannar här och ser efter er. Ja, det gör jag. Jag är strax tillbaka. Hej så länge. Hej då, Flopp. Hej då, Flopp. Sen smällde brevlådan ner på mitt finger. Aj! Och Flopp var inte hemma för att trösta mig. Jag var ledsen utan honom. Försiktig, Bing. Aj! Åh, kärre aj! Det är ont. Bing, ditt stackars kaninfinger fick en rejäl smäll. Kom här, du ska få en ammakram. Jag vill ha en floppkram. Det förstår jag att du vill. Men sen lekte vi att vi handlade. Och det var roligt. Och gissa, vad som hände sen? Flopp kom hem, precis som han sa. Flopp! Hej, välkomnande. Jag har saknat dig och jag gjorde illa fingret. Aha. Jag ville bara att du skulle komma hem. Och det gjorde jag. Och här är dina morötter. Morötter! Det ska bli smasken. Att vara utan Flopp, det är ingenting för Bing. Jag älskar Flopp. Hallå, Flopp. Hallå, Amma. Någon vill prata med dig. Ja, visst. Här är hon. Hallå, Sola. Hej, Flopp. Är Bing där? Ja, det är han. Bing. Ja. Sola vill prata med dig. Sola,
Jag har en maskros i handen. Den är luddig och mjuk och den har frön. Åh, kan jag få en sån? Ja, okej, Sola. Jag tar med en till dig. Ja! Och sen kan du svorsa den. Svors! Svors! Hej då, Sola. Hej då, Bing. Ja, hej, Svej, Sola. Titta, Bing. Jag tror att det är den sista. Mm. Den här är till Sola. Försiktigt, Bing. Svorsa den inte nu. Det blåser. Nej, vinden. Du får inte svorsa Solas maskros. Åh, det är långt att gå, Flopp. Du klarar det, Bing. Titta. Jag gör så den inte svorsar. Det var väl bra det, Bing. Oj, nej. Det är fortfarande mycket kvar till Sola. Nu är vi snart framme. Precis. Hej! Hej, Sola! Jag har en maskros med mig. Får jag se, Bing? Nej! Du måste komma ner och svorsa den. Okej, jag kommer! Oj, titta vilka som kommer här. Hej, Amma. Jag kommer ut till er. Okej. Oj, vad har du där, Bing? Jag har en... Bing! Åh, Sola! Titta! Hoppsan. Åh, nej! Kära någon. Åh, kolla! Åh, din fina maskros, Sola. Nu är alla fröna borta. Oj då. Oj. Kära någon. Jag gick hela vägen från parken där borta och tog med den ända hit. Och det gjorde du jättebra. Och jag ville visa den för dig först och sen skulle du få svorsa. Jag förstår att du är besviken. Men Sola kramade dig för att hon var så glad att se dig. Jag vet. Titta, Bing. Fröna flyger högre och högre. Vart flyger de, mamma? Ja, de kanske bara flyger en kort bit. Eller bort till andra sidan parken. Åh, Bings trädgård! Precis, Sola. De kan flyga ända bort till Bings trädgård. Och växa upp till nya maskrosor. Oj! Hej då, alla maskrosfrön! Oj, vi har fått brev! Här. Det här är till dig, Bing. Till mig? Är det från Sola? Vi får öppna oss efter. Det är från Sola! Det är det, min sann. Det står till Bing, kram, Sola. Vilket fint kort! Får jag göra ett till henne? Det är klart. Och du kan ge det till henne när vi går dit och leker sen. Okej. Då så, vad behöver vi? Några kort. Rosa. Rosa är fint. Några kritor. Oj, lite dekorationer. Och glöm inte limmet som ska sätta ihop allt sammans. Kritor. Vad ska du rita för någonting? Mig själv. Och Sola. Och så får Sola hålla i ett trollspö. Hon tycker om att trolla. Sådär. Vilket jättefint trollspö. Sola kommer att älska det. Hej. Sola gjorde ett kort till mig. Så jag gjorde ett till henne. Jag satte på pasta och blänkisar och ädelstenar och fjädrar på det. Och Sola gillade allt det där. Och sen gjorde limmet... Oj då. Åh nej! Nu är det lim precis överallt. Kära någon, det är lim överallt. Åh, Flopp. Det är alldeles äckligt. Ja, det är inte så äckligt, Bing. Det är bara limmigt. Ja, om man trycker hårt på limflaskan kan det bli så ibland. Det är inte så farligt. Sola kommer inte att gilla det nu. Kortet kanske bara inte är färdigt, Bing.
Finns det något mer som Sola tycker om? Som vi kan lägga på allt limmet? Hon tycker om glitter. Ja, vi tar på lite glitter. Så jag täckte limmet med glitter. Och då blev det ännu finare. Oj, vad glittrigt. Är det klart? Klart. Ah. Titta, Flopp. Åh, det är jättefint. Sola kommer att älska det. Om du tycker att din teckning är kladdig, så är den kanske bara inte färdig än. Att göra ett kort, det är någonting för Bing. Och jag älskar det! Du får ge den första godnattpussen. Godnatt, Kajsa. Tack snälla, Bing. Men pussa inte mig. Pussa Skutte och sen regnbågsmössen. Jaha. Godnatt, Skutte. Din tur. Godnatt, Skutte. Din tur, Flopp. Jaha. Godnatt, Skutte. Nu blev du blöt i rumpan, lilla Skutte. Hej, Skutte. Hej, Skutte. Åh, Flori. Jag gillar Skutte. Men är inte Skutte min favoritkanin? För det är du, Bing. Bing, nu letar du. Vi leker igen. Sola. Nej, men hej, Bing. Hejsan, allihop. Hejsan, Amma. Hej. Hej, Amma. Hejsan, Flopp. Hej på dig, Sola. Hej, Sola. Bing! Bing! Sola! Tack, Bing! Det var väl bra det, Bing? Filten! Bara en liten kram, Flopp. Den är så mjuk. Ja. Och den luktar jättegott. Ja, visst, jag älskar filten. Den är så gosig. Soja, nu har du det varmt och skönt. Precis. Det finns en sak som du inte har gett mig, Bing. Vad då för något? Något som jag tror att vi båda behöver. En kram. Jag är bra på att kramas, Flopp. Ja, det är du. Där är du ju. Aj! Kärvan! Det är ont! Bing, ditt stackars kaninfinger fick en rejäl smäll. Kom här, du ska få en ammakram. Jag klarar det! Toppen! Det var väl bra det, Bing? Nu är det din tur, Bing. Godnatt, Violetta. Godnatt, Rosa. Godnatt, Safran. Godnatt, regnbågsmössen. Bing, du har inte sagt godnatt till var och en. Jo, det har jag. Godnatt allihopa. Kom nu, Sola. Skynda dig. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan. Jag gillar inte att vänta. Ja, du skulle slippa vänta ifall ni flög med ballongankan tillsammans. Men titta, det finns bara ett snöre. Vi kan väl göra ett till. Sådär, ja. Här. Nu kan ni hålla i varsitt snöre. Tack snälla! Håll i nu! Ja! Nej! Det blir iväg! Tack, Flopp! Här. Om ni inte vill att ballongankan ska flyga iväg, måste ni hålla i hårt och hålla ihop. Så, vi försöker igen. Vi ankar båda två! Var ska vi flyga nu? Vad sägs om att ankorna får flyga till lyktstolpen? Ja! Ankan, pankan! Kvack, kvack, kvack! Bing! Inte så fort! Vi måste hålla ihop! Och nu då? Okej. Nu får ankorna flyga till den blå busken. Det är en rhododendron. Det har du rätt i. Håll fast ordentligt. Och så håller vi ihop. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Var ska vi nu? Okej, nu får ankorna flyga till statyn. Ja! Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack.
Hallå, små ankor! Håll fast ordentligt! Håll ihop! Var ska vi nu? Nu får ankorna flyga till dammen! Nu flyger vi! Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack! Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack! Kära någon. Åh! Kommer ballongen ner igen? Jag tror inte det. Den har flugit för högt upp. Vi höll inte fast den. Och vi höll ju inte ihop, eller hur? Precis. Nej. Jag tyckte om att leka ankor. Jag med. Nåja. Ni kan fortfarande leka ankor. Men vi har inte kvar ballongankan att flyga med ju. Ja, jag vet det. Jag flyger inte lika bra som ballongankan. Men vi kan ändå hålla fast. Här. Och hålla ihop. Du får vara ankan i mitten. Quack! Quack, quack, quack. Och nu då? Nu får ankorna flyga bort till scenen. Ja! Ankan!